Det där är inte djuriskt. Han försökte klättra upp över spegeln och på, sen hoppade han emot. Sen klättrade han upp på gallret och hoppade mot spegeln som började gunga så in i helvete. Sen försökte han klättra upp på den på sidan och jag fattar inte vad han på. Oh, nu kanske han börjar igen. Nej, jag vet inte vad. Jo, nu börjar han. Nu börjar han. Nej. Jo, nu ska han upp där på alltså. Eller, jag vet inte vad han sysslar med. Han ska bara upp där. Fy fan, han är random. Försöker han gå upp där på igen. Alltså du kan inte stå där uppe. Jag vet att du gjorde det första dagen, men då var det mindre tror jag. Eller jag vet inte om det var mycket mindre, men det var... Jag fattar inte vad du ska upp där och göra överhuvudtaget. Vad gör du nu? Nej, du ska inte upp där. Nej! Inte där. Det är jättetrångt för dig att sitta där uppe. Vad fan? Vad håller du på med? Oh, hur fan, nu är han djurisk. Ja, nu ramlar du av. Så går de om du håller på och försöker klänga på den där. Jag fattar inte vad du sysslar med. Okej, nu är du visserligen bara typ... Vad var det? 16 veckor när jag köpte det, så är jag väl typ 20, 19 eller 20 veckor gammal eller någonting, så du har väl kanske inte världens mest vuxna fågelhjärna, men det där är ju bara helt sjukt.